Välkomna! Idag så ska vi göra en drink på en rom som heter Don Papa, som är 7-årig rom från Negros i Filippinerna. Smakar väldigt mycket vanilj och är extremt trevlig att sitta och sippa på som en aveck, men självklart en grym rom till att göra väldigt goda drinkar. Idag kommer vi göra en drink med en Collins som är en klassisk variant, som du kan ju då självklart göra. Gin är väl den som man gör mest med, men idag gör vi det på rom, så blir det liksom lite balt såklart. Då tänker jag att jag ska visa hur man gör. 4 centiliter i vår shaker, citronjuice, där använder vi också 3 centiliter. Och vi använder ju färskpressat citronjuice till det här, det blir mycket godare. Och sen sockerlag, hälften socker, hälften vatten, kokar ihop 1 centiliter. Fyller vi glasen med is. Och vi använder ju Thomas Henry. Den innehåller väldigt mycket bubblor, vilket gör att även fast du har i väldigt lite soda så bubblar hela drinken till. Och det vi får här är ju den här lilla smaken av vanilj och även då den här lilla syran och den här extremt goda romsmaken. En kul twist på en klassisk variant av en drink. Skål! Den blir bra.